Kanske upp och ner. Du ser typ en bild på en klättrare. Ja, den är okej. Okay. Nej, jag har rätt. Ja. Ja, men alltså, men ja, är den rätt? Ja. Det blev sånt rätt då. Kan du gå? Vad säger du? Bra! Ska jag rensa? Eller ska du göra?